Välkomna hit. Tack, tack. Tack. Jag tänkte att ni skulle få prova på att åka lite wakeboard idag. Alltså det här funkar inte, det är så tight så det går inte. Ja, vi har aldrig satt på oss våtdräkter innan så att det var lite krångligt. Ja just det, med den här rämmen, den ska vara bakom va? Kom igen då! Det är som en norsk skridskokare. Jag var försökskanin nummer ett. Jag har åkt wakeboard en gång innan, men det är för ungefär 6 år sedan. Så man kan säga att jag inte åkt alls. Jag kommer inte ihåg alls hur det känns. Det är ju väldigt mycket teknik just med starten. Och det såg vi ju idag när skateboardkillarna skulle åka. Att starten var det som var lite svårare. Jag kommer göra litet fusk för det så blir det lättare. Jag kommer starta med båten snett och så kommer jag lägga i dragläge. Då kommer du känna kraften så att säga. Raka armar där, ja. Den största myten är ju det att vattnet är så mjukt, att det är lätt att ramla i. Jag menar, kör man i 40 km i timmen så är vattnet också hårt. Och det fick väl killarna befara idag, tror jag. You can take a picture of something you see. Det gick förvånansvärt bra i och med att man märker att killarna har brädkänsla. Så fort vi fick upp dem på vattnet så var det väldigt enkelt att ta dem vidare genom att kunna åka och svänga och sådär. Så att det hade ju lätt material att jobba med, så kan jag säga. Right on. I nästa veckas avsnitt. Alltså nu ser jag Kalifornien, det är ju som man ser i alla filmer. Det är skönt väder, det är bra skateställen, så det är... Jag gillar atmosfären, det är riktigt soft.